Åh, hej! Jag såg er inte, jag håller ju på här på mitt kontor. Välkomna tillbaka till min koloni som jag håller på och... Vad heter det? Administrerar här. Inifrån mitt finaste, fina kontor. Vi ska fortsätta bygga lite grejer idag. Det har nog hänt lite grejer sedan sist ni var med. Nu är det jättehögt ljud och så är musiken på igen. Varför då? Varför gör det så där? Jag har ju sagt till att det ska vara typ så här någonting. Back to game. Jag har byggt några hus. Jag tror inte att det här fanns till exempel. Och så har vi de här borta. Jo då, det duger. Så har vi tak över farmen här. Och kvarnen är klar. Och så har jag byggt ut någon mer sån här citizen chest. Så att jag kan få lite mer. Varför är det en bildershatt här? Okej. Strunt samma. Nu vill jag ha lite mat. Jag tänkte jag går till Baker Johnson här och ser. Sorry, no more bread today. Men bara att jag vet att du har bröd i lådan. Så du kan ju försöka lura in en annan det där. Vad ska vi hitta på nu då? Jo, jag tänkte mig... Har jag en trä på mig? Jo, det hade jag faktiskt. Bra. Ska vi hitta ett crafting table? Det vet jag att jag har ett gäng här inne i alla fall. Ska vi först och främst göra... kist först, ja. Och sen plankor runt. Då får vi deliverymans hatt. Den vill jag se vad den gör. Jag antar att den gör det jag tror att den gör. Och det är att den... Det är en nisselass som springer runt och levererar massa grejer. Ippli, gott. Och det är ju inte dumt. Men vart ska han få bo? Det är den stora frågan. Jag vet ju inte riktigt hur stor all byggnader blir. Men de flest blir ju för sig 1, 2, 3, 4 ifrån mitten. Så 1, 2, 3, det blir fel då, men det löser sig. De här två husen, det är Citizens House, bägge två. Det här är uppgraderat till nivå 2. Det kan ha varit med i förra avsnittet, men jag är lite osäker. Jag trodde att det var så helt enkelt att eftersom jag har ställt den här kistan med näsa framåt här så kom dörrar där. Men tydligen inte, för jag får med att jag ställde den här kistan likadant. Ja, den här byggnissen, han bygger på moffo. Det gillar jag inte riktigt. Det ska vara rätt. Det här huset kan vi ta och bygga. Build warehouse. Det är lite stort. Jag tar bort den där. Så. Det är ett snurrigt sätt att få skyltar om man känner att de behöver det. Det tycker jag inte att jag behöver så många. Titt på den i det här huset. Information. Dorothy Johnson var. Får du bli utta. En snabbis. Så ska vi sätta warehouse här då kanske. Det känns som det skulle kunna bli en rätt stor byggnad, men vi får se. Så. Nej. Då ska vi se hur det går här. Har du något trä? Ja, det har du faktiskt. Du har till och med yx kvar. Men det växer liksom lite långsamt med träderna. Då ska vi lägga det här hos... Var det yx som gick sönder nu, tror jag. Då var det nog. Men då hade jag en reserv. Vi ska ge byggnissen här mer trä. Mycket bra att han hade. Inga ordning på grejer heller. Pöjksboling. Har du börjat? Trying to build fence. Det låter bra det. Har du gjort någonting? Nej, du har varit och inspektera hur det skulle kunna bli och te sig det där. Vad ska vi se här då? Det är kol. Inget järn, men jag har två järn. För det går nämligen att göra en blacksmith också. Som jag tänkte att vi skulle prova. Då har jag för mig att det var på detta viset. Jajamän. Nice. Det hade ju inte gjort något, men på något vis har jag kunnat trycka på en knapp och så hade det kommit upp.
Ungefär som det här som man har på kanten här, som vi har i Maera bland annat. Vad heter det? Not enough items kanske heter. Att kunna trycka på någonting för att se en liten ritning hur stort det blir. Det skulle jag vilja veta. Nej, där hade jag såna. Bra. Då ska vi göra lite mer citizen hats. Det vet jag ju hur stor de blir. De blir fyra utifrån varje att varje håll ifrån den där ifrån mitt kista. Så här skulle vi kunna sätta ett T då, eller? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja. Där sätter vi ett. Så. Ja, en kyckling och grejer här också, ja. Looking for trees. Rashoff. Du behöver ju ha mer. Du ska behöva en kompanjon till dig också, faktiskt. Som kan hugga mer, ännu mer trä. För det går ju åt en del. Så ska vi behöva en till miner och lite allt möjligt. Vi ska se. Dirt vill jag ju inte ha. Och inte sån. Work, work, work! Blacksmith. Ja, vi placerar ut Mr. Blacksmith då. Och du springer som en liten tjosan hejsan nu. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Ja, det verkar inte bli så stort det här ändå. Det blir 1, 2, 3, 4. Nej, jo. 4 stycken ut ifrån mitten. Kista. Perfekt. Då är frågan. Jag måste kolla igen på kvarna till exempel. Den här kvarna hade en lite annorlunda uppbyggnad. 1, 2, 3 att det håller och 1, 2, 3, 4, 5, 6 att det håller. Och sam storlek fast centrering är lite mer annorlunda. Då ska vi se. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Där och så dit då. Eftersom du vänder på huset själv så driter jag ju hur det där blir. 1, 2, 3, 4. Och så 1, 2, 3, 4. Och så lite mellanrum. Och så vänder vi den kista så. Och här är det redan någonting. Vad har vi här? Det var en det var vanligt hus. Jag gör så. Nu kan vi ta och bygg en. Var inte här i det låg en bilder satt av okänd anledning, ja. Det kan vara bra att ha en till. How are you? I am fine, please. Thank you. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Det håller. 3, det håller. Han tar upp lika mycket plats för han gräver ju ur och det blir tak och grejer. Ja. Mm. Just det, tak har jag inte tänkt på. Då måste jag flytta på någon här borta tror jag. Då blir det för tajt, vet du. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja, det måste jag flytta på. Minst om det är ett steg, men då flyttar jag på 2 steg. Så flyttar vi den här. Nu lägger det. Typ dit. En zombie. Jag hörde honom. Och så där är det ett hus. 1, 2, 3, 4. Tak. 1, 2, 3, 4. Tak. I get to build it again? Jajamän, vet du får bygga hur mycket du vill. Hur många gånger som helst. Det här kan bli lite för trångt det där. Men jag för sig, det är ju inte rätt snudigt att ha en byggare grann med lager. Så. Och så flyttar vi den här längre ut igen. Typ så. Görna, vad bra. Åh, kommer han alltså. Åh, vad jag stör på att han sätter dörrar så här. Varför? Vad håller han på med? Ja, i och för sig. Det är denna bättre. Tror nästan inte.
råkade sätta en fel. Jag skulle ha satt på ett annat block. Här vill jag ha det. Så. Och coolt att han bygger upp ett sådär. Typ rött skydd. Build warehouse. Är det någon som jobbar här? Eller blir det en workers? Kunna vara en hel drös med dem, men nu går de hem. Så är det bäst att gå och sova då. Ta den här stugan. Gå fortast. Snarki, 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 snork. Token. Nu ska vi se. All byggnader ska gå och uppgradera vad jag vet. Det, för vi kan kolla på kvarna till exempel. Eller till exempel den här. När jag tänker efter. Ta den där. Jo, build house. Så det går att uppgradera den där. Need one more wheat. Ja, men här får du vete så det. Alva stycken. Nu kan du baka bröd. Där finns allting utom en gubb som ska jobba där. Undrar varför inte det finns. Det är jag funderar på. Jo, jag hade lite dirt på mig. Bra. Stör mig att det är så här när man fyller ut det här lite. Så. Kan vi göra mer och mer sen. Hej ho. Gud vad sten du kommer med. Ja, det ska vi testa. Just det, jag ska ha min blacksmith också här. Fast jag skulle ju vilja bygga det här huset först och vi ser hur stort det är, Miners Hut. Det här blir så här stort i alla fall. Den är inte färdig än, vet du. Kommer ta sin stund detta. Mycket kvar. Trying to build chest. Totally left 12 och god. Oj, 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 här kommer en barbarilian. Jag tror inte varför de skriker där när jag slår ihjäl dem, men okej. Okay. Looking for trees. Du har trä här. Där. Där har du. Nu har det funkat. Iskallt. Jag gjorde det bara på kul, men det gick alltså. Ah, ja. Det var ju bra. Slog han sönder yxan nu då. Det brakar till så där rätt så ofta tycker jag. Fyra. Oj, då var det inte. Jag tror att det är programmerat så att de attackerar inte min bybor, utan de attackerar bara mig. Ska jag behöva mer mat också? Ja, vi får se. Vi kan se om han har verkligen gjort. Jag har nog slut på allt det trä. No. Pojken är snabb. Synd att de bara använder oak. Det finns ju liksom lite att ta av här annars. Not good enough, eh? Kan ju gå och titta enough, i huset så här förresten. Jag har lite ben till exempel. Kan ni inte hitta trådar? Det behöver jag. Tre trådar, tack. Fort ska det gå. Kommer de att lägga i de här kister eller är det upp till mig att ha lager på grejer här, tror jag. Ingen aning. Vete är fjär. Där bor det två stycken i alla fall nu. Där bor det ingen. Där bor det ingen. Är det för långt ifrån Town Hall kanske? Nej, det kan det väl inte vara. Eller? No building. Nej men så snudigt. 1, 2, 3, 4. Tack. Åh. Det var ju inte svårt då. Att jag inte har tänkt på den knappen tidigare. Funkar inte på den där varför det. Och här jobbade väl ingen antar jag. Näpp. Hur får jag fler workers då? Jag behöver ju liksom det.
Den här sköter sig ju fint. Han hittar kör och sånt. De här två odlar på som bar i den. I'll take care of it. Men du har typ slut på frö så vi kan skaffa lite fler rötter, för jag vet att det ligger här. Så kommer du igång lite mer. Jaha. Det oroar mig lite det här att Builder Peter White är det som bor där. Ja. Kan jag verkligen inte få damerna i byn och jobb? Not good enough, i husa? Nej. Mycket märkligt. Det tycker jag inte om. Nu ska vi se vad som händer om jag... Här bodde väl ingen till exempel. Om jag stöper i en limp där då. För det är tydligen limper som de äter. Mina kära invånare. Not good enough, Och har 7 HP bara. Är det du som bor här? Jo, hon bor där men hon vill inte äta något. Okej. Okay. Slipp då för Guds skull. Vart har jag varit i veck förresten? Glömde jag att säga. Hade jag tänkt att jag skulle berätta. Jag har varit sjuk och har inte pallat med och tagit mig till datorn. Så att det blev lite uppehåll ofrivilligt och utan någon som helst förvarning tyvärr. Men nu är jag tillbaka. Då har jag bara en string så kan jag göra det jag har tänkt. Nice! Nu lägger jag undan lite bröt här. Kyckling, den kan vi laga. Äter upp bröd för er. Jag vet inte. Förstår inte varför ni inte drar hit mer folk. Bor den här? Det gör det, ja. Nu är det här typ klart. Snart i alla fall. Ja, typ nu, kanske. Not good enough, eh? Trying to build wooden slab. Okej. Okay. Det var lite kvar. Och sen ska han bygga den här, ja. Gick det att se hur stor den var? Ja, det gjorde. Jag vet inte riktigt hur den ska titta bara för att se. Men... Ja, men det är ju ingen fara. Det blir perfekt. Då tar vi bort det. Då gick det säkert inte att se. Måste sänka ljudet lite till. Så det är så störande när ni går runt och pratar. Sen där borta gick det säkert inte att se det där. Därför att den var så inbyggd i jorda. Jag behöver lite mer trä. Vi se, har du lyckats få tag i något? Jo, har du fått det. Grattis! Just det, han kan ju också ha i stug sen, antar jag i alla fall. Vi behöver lite pinner. Så. Ja, det blev lite stalligt ändå. Det räckte ju inte till mer än en lumberjack i alla fall. I'll get to build it again. Hopp, hopp, hopp. Vart ska han få bo då? Kan vi få bo typ här någonstans? Så. Men där är jag grunnar på om det där är för långt bort ifrån. Jag vet att jag läst någonstans på några instruktioner eller någon wiki eller någonting. Ja, men just det. När jag behöver träd då ska jag ju använda djungel har jag bestämt. Jo, att jag läste någonstans att man kan inte bygga för långt ifrån en town hall. Så mest troligt så kommer jag behöva bygga fler sådana. Det var ju inte så svårt i och för sig. Det var ju bara... Just det här papper bara. Jag undrar om jag har något sånt kvar. Det har jag. Det är nice. Frågan om vi ska testa. Jag tror nästan det. Jag kan göra 2 stycken när jag ändå har 2 papper. Så.
två town hall. How are you? I am fine. Fuck you. Där du, såg jag en mystiskt som smyger runt knokarna. Hon tyckte nästan att det var en in i det här huset. Nej. Då såg jag fel. Nu ska vi springa med ett bort här och bygga en till town hall då. Hur långt bort ungefär tror vi? Här kanske? Plupp. Too close to existing. Nu var det bra att jag fick det. Too close to existing. Aha, okej. Okay. Men för nu börjar det ju ladda ur min lumberjack-hatt där borta, så att det borde inte vara för långt ifrån. Det är bara en fråga om att vänta alltså på att det kommer folk och flyttar in. Men det är natt igen. Tycker det är lite törligt om de skulle börja på att dö det här. De har ju som ändå börjat komma igång med sin jobb och sin liv här i kolonin. Kan den dö stället eller någonting förresten? Det har jag inte kollat. Det ska vi kika på här inne. City name, mine colony, så var actions kanske. Set tax rate for nobles, aristocrats. Automatic salary on. Recall citizens. Ja, vi slut på avsnittet. Maximum tax rate for settlers 20 silver coins per day. Population 12 av 12. Vi tar citizens. De får betala en krona. Och se om jag får några pengar. Men varför kan jag inte ha mer än 12 eller vadå? Population 12 av 12. Och så om jag sätter en sån här stug, kan ju för sig inga svårigheter att ha dem här förstås. Sätter en där då. Så går vi tillbaka. Ska jag studera färdigt det var lite först. 12 av 12, det är alltså typ max på något vis. Jag förstår. Jag vet vad problemet är. Actions. Build house ska vi göra. I'll get to build it again. Det kan vara problemet. Ska vi hjälpa till med att skaffa lite trä till den. Till den där nissen. Jag vet ju att det finns lite ek. Behöver ge till yxbar. En, två, tre. Blir det lite längre avsnitt. Men det tror jag väl inte gör något. Nu vill jag se bara att det här blir rätt. Han kommer ju förmodligen behöva en väldig massa sten också, ja. Så det ska vi kanske try to build cobblestone. Det finns ju kobbel här va. Nej, här han har snott alltihop. Ja. Var kom den här yxa ifrån? Nej just det var ju för att jag hade ju tänkt att jag skulle göra en till lumberjack. Nej, jag vill inte ha björk, jag vill ha ek. Kommer nog gå åt en hel del skulle jag tro. Och än så länge har jag ju typ inte fått ihop. Nå, det går ganska långsamt egentligen att hugga sånt här. Vart tar det ens vägen? Hallå? Vad blir det? Vart är mina träbitar? Mm.
mycket märkligt. Kan det vara något sånt där att de hamnar direkt i warehouse? Det här skrämmer mig lite grann. Det får inte ball ur nu det här, så jag måste börja ömma eller någonting. Då blir jag väldigt ledsen. Nej men du, där är det. Bra. Tackar. En kort liten minibugg. Gudskelov, säger jag. Jag tror att jag ska gå bort till Lumberjacken sen med de saplings som jag får här och gör en korgeodling. Har ett speciellt sätt att odelträna med. Ja, det är väl inte unikt på något vis. Det måste finnas fler som har gjort det, men det funkar väldigt bra. Får väldigt mycket trä väldigt fort. Och jag tror att det kan vara väldigt bra för den där snubben som jobbar med att ta bort det där. Konstigt ändå. Det står fortfarande liksom bara att jag har 20 stycken. Men om jag löfter då? Nej. Jaja. Jag förstår inte riktigt, men man kan inte förstå allt trots att den är en karriär. Har det något med att göra när jag kommer tillbaka in i byn? Nej. Nej. Ja. Förstår inte riktigt, men... Ja, nu har jag 64 stycken i alla fall. Och jag har 12 saplings. Ska jag ta och visa, det brukar jag... Jaha. Just det. Vad var det i? Jag fick ett liknande fel en gång förut ju. Var det i det här? Att det blev någonting att jag kunde inte göra så här. Ja. Då försvann det. Jag måste göra så. Jag måste in i kisterna för att flytta runt. Jo, det var väl den här modden va? Tror jag. Väldigt knepigt att jag måste upp en kist för att få det... Oak vill du ha. Har en stack i alla fall med logs. Jag kan tänka mig att nu när han bygger det här större och flashigare så kanske han kan ha hand om mer folk. I get to build it again. Byggde med gräsblock för. Det är lite knäppt. Oj. Okej. Han bygger det verkligen större. Aha, ja men okej. Det är så här stort det kommer bli. Det var därför han grävde ut här först. Ja ja. Han gör en flygel här nu, typ. Ja, han har inte öppnat där än i alla fall. All kobbel hade han tagit också va? Har jag för mig. Den har lite sån där sten och vi kan bränna lite mer åt den. Antar att den kommer behövdes någon gång i alla fall. Slänger in det här. Oh, min kyckling! Namn! Den blir torch. Blir saff här har jag, eller? Nej, ytterligare ett skrivbord. Tog du vägen? Nej, du ska hämta curl och sen här, ja. Nå, du fått ett litet tak. Vad snällt. Ny pickaxe. Hade jag ingen. Shit. Det måste jag ge till honom. Järn ska jag ha då. Nu så blir det järnverktyg för fulla muggar. Så. Två stycken. Har jag ingen själv i och för sig med er honom det här, men det tluntar jag i just nu. Där och där. Så, spring iväg och arbeta med det.
Behöver inte ha något mer bröd nu. Kan ta och göra lite facklor åt dig sen. Jäklar vad stort det blev. Starting to build. Vilka rolig glasöj du hade. Förhoppningsvis går det här ganska fort ser det ut som. Ja, det verkar inte bli något mycket mer än sådär. Bra. Och lite trädgård och grejer. Gud så tjusigt. Men åh, vad han slösar med trä. Titta här. Det logs som golv utomhus. Ja, en klok på en fläck på vilken. Det där är bra för jag antar att han tar den där och flyttar dit bara. De liksom inte slänger bort den. Saknar du någonting? 156 åkod behöver du. Okej. Det blir nog helt enkelt så att vi avslutar här i alla fall. Och så får vi se i nästa avsnitt. Om det är så att jag kan få fler citizens när mitt town hall är uppbyggt större. Ska vi ta och skövla djungeln på sikt också tror jag. Och börja bygga därat. Lika väl som därat. Men som sagt, för idag så får vi ge oss tror jag. Och solen går ner där i bort i kanten. Så att det blir en rätt snygg avslutning. Kan jag göra så här till och med. Så att ni får se mitt fina ansikte. Tack så mycket för att ni har tittat på Mine Colonies med mig och som Corgi. Lämna en like och börja prenumerera om ni inte redan har gjort det. Jag tackar så mycket som sagt. Så ses vi snart i ett annat avsnitt här på min kanal. Hej då!